So. Jag hör honom här framme. Men jag ser honom inte på grund av att jag ligger ner. Den ligger ner, det gör den. Inte säkert. De har mycket tjockare hud än andra. Men blöder gör han i alla fall. Och han dog. Haha! Yeah! One shot wonder. Gold trophy. Åh, den är så vacker utan spackel. 210. Flesh, left lung, right scapula. Perfekt skott. Genom båda lungorna. Den ska vi spara. Så. Nej, jag var ju på väg till någonting, tror jag. Jag var för mig att vara på väg någonstans. Nej, det var jag inte. Ja, jag föll. Ja, sen hittade jag bisonen. Eller Red Deer, ja. Skulle jag till ett torn? Ja, just det. Jag ska dit. Jag skulle hit. Så.